drar faktiskt i filen. Och så kommer det ju nära där. Och det är Granat som är otroligt. Och sin brorsa Viktor. Och så avslutet Ask kanske. Kommer där och då får Bergman se till att boxa bort den. Man satt under press. Oh, den där. Klappar man igång den där taktfasta. Applåder kommer och så kommer möjligheten. Oh, vad nära det är. Den, ja, det är förde boll, men ska vi se vad det här mynnar ut i. Och då kommer ett avslut från Berisha, men den går här mynnar ut i då, ja. Här kommer Martinsson, får inlägget och når inte riktigt. Kan det komma ett avslut? Det kommer målet! Och det är gästerna som gör första målet i den här tillställningen. Och vem är det som... Akamatsu. Ja, ja, titta på det där vägspelet. Oh, det är inte långt ifrån att han är... Mot höger, ja. Haglund, inlägget kommer och så hoppar man och lurar man och så är det ju friskt, men då träffar man Berisha. Du har gjort mål tidigare, ska du komma med till? Ja, du petar en och då blir det övermål. Mohammad Abda kommer hörnan då, skapar lite oreda där då möjligtvis. Så kommer det och så är det Fröjd som boxar upp den, så blir det lite halv här. Wilson, ytterligare en petning och så är det ju då Fröjd. Passningen från Granat och så lyckas han och så fixar den till William Granat. Och så kommer det! Oj, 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 oj! Vilket mål han gör! William Granat! Herre med och skapade! Vilken fullträff han får och det blir ribba, stolpe och in! Ja, den... Var det där någonting? Jag vet inte, men nej.